Godmorgon kamrater. Jag har gått upp några grader nu sen i morse. Sola, sola, sola. Förbannade skit att det ska vara så förbannade kallt alltså på nätterna. Jag går ju här och har abbis här. Jag var så dum så jag tog ut tomaterna i kylan här ute. Mina danska exportare. Jag tror man mulan nu, jag vet inte. Jag ska titta. Här är det is, va? Ja, det är inte så. I Sörja, men det ska väl bli bättre natten till måndag, tisdag. Jag skulle ha stängt dörren här, men jag har ju täckt dem här. Och sen, här har vi termometern. Vad håller den? 5 grader, för fasen, det går inte att ha 5 grader. Det är kört. Jag sätter den här på den sidan. 5 grader i jorden, det är för dåligt, Lars. Och de här, de är, ja, de är inte döda än, men det är dansk expert. Jag skulle inte ta ut hela urna, men tar jag ut dem, då får de vara kvar. Skiter vi. Jag satte nya nu. Det är konstigt att kylen klarar sig här inne. De är så jävla känsliga annars. Det fattar jag inte. Och potatisen, han klarar sig. Han, det är en fin sort det här, vet du. Han har inte fått något, annars det, händer det saker. Han ska blomma snart. Lars, gör du där Lars? Jag får en egen sort här. I alla fall en Asterix och sen är det en Obelix. Får vi se sen om vi får kulor på den här potatisen. Då är det sådana gröna knölar med frön. Då har jag en egen sort Lars. I framtiden. Då får man sätta de där fröna sen. Det är kul. Det är sant. Ja, men det är tack vare min rygg, vet du. Annars har jag burt det. Det är allting som jag ska bära nu. Det håller jag in med. Här står pirran också. Jag skulle ha tagit pirran. Tagit in den där jäkla balken. Eller pengar till nästa år, Lars. Jag visste att jag skulle göra så här. Så det visste jag sedan förra året. Alltså, det är midsommar som är efter midsommar egentligen. Jag skulle kolla potatisen också. Jag la ut den här ute för den gror fortare här ute konstigt nog. När det blir varmt. Det får inte vara för varmt när groddarna kommer. Min så kallade köppotatis. Den ligger i papperspåsar så det ska inte hända något. Och här ute blir det varmt. Hur grodarna ser ut. Ska vi köra upp dem? Vi ska skära upp dem. Så kan vi får 2 kilo mandel. Titta här Lars. Det är groddar på dem. Mandeln. Ser du? Det är små groddar. Sen skär jag av dem mitt i tur. Då får jag 2 kilo per pöse. Undrar om det var samma sort. Det är sån. Den här trosten, den går inte igenom papper. Det är sant, det hjälper till. Det snöar på så här också. Ja, det ser ut som fan. Men vadå, det behöver inte städa ett växthus eller? Här ska det lukta skit, här ska det lukta bajs. Om man är fisknöd, då går man ut och drar ens på en fis här, Lars. Det vill växterna ha, de vill ha det. Den här är inte så. Den är inte så långt gången den här. Men nu tvättar jag grodarna. Potatisen. Finns inga grodar på den. Ska jag ta in den istället. Och det finns lite grodar. Men det kommer grodar. Lite värme här vet du. Så blir det fart på groderiet. Jag kan stå där. Jag lägger på en liten plastduk också. Det får svettas lite här inne. För det blir varmt på dagarna här inne i alla fall. Jag ska kanske städa lite här. Oj, hugger till. Det är inte så jävla märkvärdigt. Den kompressorn och blåsa lite rent. Det är den där sandelvodpanelen som släpper. Jag skulle inte ha varit med. Jag skulle inte ha varit med sandelvodan. Däremot glasfiber, det höller. Men det är giftigt. Glasfibern är mycket farliga grejer att hålla på och jobba med, vet du.
Det förstör hjärnorna på människor och sen får de Alzheimer och sen får de demens. De som har jobbat i den här branschen. De behöver inte många timmar i branschen för att de ska bli sjuka. Till och med dör av det. Jävlar. Krillan dog av det. Företagaren sket i vet du. Han hade inga utsug eller någonting för taktillverkning. Vagnar. Han sket i det vet du. Han var polare. Men han där uppe. Det är sant. Ja, de får hålla på dem där alltså. De ska tjäna pengar. De tjänar pengar på arbetarna alltid va. Det är så det fungerar. Och sen har de ingen som helst moral alltså. Ingenting alltså. Fast de går i kyrkan. De har det privata kyrkan de går till. Det är där de håller till. Statskyrkan har ju förstått att de... Det hjälper inte att lägga mycket kollekt va. Katolska kyrkan. Där kan man lägga kollekt och köpa sig friheten. Och mörda folk. Det ser ju allt alltså. Man köper sig friheter alltså. Man går och biktar sig. Det är sant. Och prästen hör att det är en pedofil som sitter där, men han har tystnadsplikt. Det är så jävla sjukt. Vet du. Det har de gjort, det har de fixat. Ja, man fixar det där. Överklassen så kallad. Overklassen. Ja, nu kan vi det här. Jag ska faktiskt ta igen mig fortfarande. Det hjälper inte att ligga heller, men titta vad jag glömde rostade bröt i. Det blir rosta. Jag glömde det. Kom upp nu. Det var skörper av dem, Lars. Det är gött med skörper. Man får inte kasta någon, Lars. Jag kastar aldrig någon mat. Det får fåglar. De här tomaterna, de ska vi snart gourmera också. För att de, fan, det var så smaklösa tomater. Jag förstår inte varför. Ja, det kan ju vara plast i dem nu. Eller något annat skit som de sprutar i dem så de ska hålla sig länge. Det är det som är vitsen. Nu kan vi det här. Hej då.